varmt välkomna till kökets middag, hörni. Idag ska jag laga en härlig sommarsallad. Jag är inspirerad av den libanesiska salladen fattoush. Och jag kommer göra en liksom så här, syrlig, härlig dressing. Jag kommer blanda med massor med hackade grönsaker. Jag kommer servera med stekost. Och jag kommer använda mig av en större couscous som heter pärlcouscous. Som ser ut så här. Det kommer bli gott och enkelt. Nu kör vi. Och det som traditionellt ingår i en fattoush, det är sånt här krispigt tunnbröd eller pitabröd. Jag river det här brödet i bitar, kommer dressa det med olivolja och sen så kommer jag rosta det i ugnen tills det är gyllene och väldigt krispigt. Och sen blandar man liksom in det i salladen. Det blir väldigt gott. Jag bankar så här på gurkan för jag vill att den ska liksom brytas ner lite så att dressingen lättare kan komma in. För om man bara skär så här, dressingen går ju, den kan inte komma in riktigt här. Men gör man så här, då kommer den ju in och det är det man vill åt. Massor med smak i grönsakerna. Så jag bankar lite på gurkan och sen så kommer jag skära den i bitar. Pärlcouscousen kokar. Den ska koka mjuk. Runt 20-25 minuter och sen så kommer jag spola den lite kall, blanda med lite olja och salt innan jag blandar ihop allting med grönsakerna och dressingen. Och grönsakerna då till den här salladen. Kravet är att det ska vara krispiga blandat med lite mjuka. Så vi har gurka, lite krispigt mjukt, tomat mjukt, rädisar krispigt och så massor med hackad sallad. Och lite färsk lök bara för att få en litet sånt sting någonstans. Och en annan viktig sak, örter. Vi har persilja och gräslök och jag kommer hacka dem fint och så kommer jag spara lite till servering. Och alltså rädisor, det är verkligen min favoritgrönsak. Jag tycker de passar till allt. De passar toppen också i den här salladen. Krispigheten, den lätta pepprigheten och det här knaper, alltså det är så gott. Så jag kommer hacka dem i tärningar så man liksom får ganska fint så att man nästan i varje tugga får en bit rädisa i. Så gott. Den här tomaten var lite vattnig så jag tog bort kärnhuset. Och sen så bara hackar jag upp dem på samma sätt som de andra grönsakerna. Sen ska vi hacka örter, jag ska blanda ihop dressingen, steka grillost och sen är maten klar. Dressingen består av olivolja, rapsolja, balsamico glaze. Vanligtvis använder man granatäppelsirap, men jag har nästan alltid balsamico glaze hemma så det brukar jag ta. Men har du granatäppelsirap, ta det. Sen kommer jag också använda mig av sumak eller sumak. Som är ett torkat bär som man maler ner och det är väldigt, väldigt syrligt och väldigt gott. Och så kommer jag även ha citronzest, citronsaft och salt. Alltid smaka. Supersyrlig, precis som jag vill ha den. Nu ska jag skiva och steka stekosten och sen så ska vi blanda ihop allting. Alltså kolla vad fin den blev. Jag tycker att man ska servera den här salladen direkt när den är klar. Och receptet det finns på köket.se. Hoppas du lagar och ha en fin dag.